Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med tømmerfirmaet JM og Nordfyns Bank. En ny sportslig organisation er på plads i OB. Det står klart efter denne uges melding fra Ådalen, hvor Adrian von Heine er ny chefscout i OB, mens Anders Møller Christensen er ny akademiscout. Men hvad skal de bidrage med, og hvad kommer det til at betyde for OB? Ja, hvordan er den her nye organisation i klubben? Det er noget af det, vi skal prøve at blive klogere på i den her specialudgave af Stemmer for Ådalen. Og derfor sidder jeg her i Superliga-huset i Ådalen overfor Bjørn Vestrøm, OB's fodbolddirektør. Tak fordi jeg måtte komme, Bjørn. Nu skal jeg lige skrue op for dig her. Ja. Er det fremtidens OB, der er kommet på plads her? Jeg synes, jeg har læst noget med, nu er vi på plads til fremtiden. Pressemeddelelse. Nutiden i hvert fald. Ja. Og det må vi väl hoppa på, at vi bygger en organisation som vi også vil växa in i framtiden med. Mm. Det är väl de utfordringar vi har sett som vi har sökt svar på genom att bygga en organisation som ska kunna ta sig an framtiden. I ett modernt sätt att arbeta med scouting och spelarrekrytering, men också utleja spelare och värdering av spelarkontrakt om de ska förlängas eller icke. Den typen av liksom spelar hantering handlar det ju mycket om. Det handlar ju också om sånt som uppföljning av spelare som är ute på lej och så. Det är ju mer än att kun sitta och kika på iScout. Ja, okej. Vi kommer till att tala om de här roller och den här rekryteringsmodell som vi vill ta fat på nu. I den här utsändelse här, der er også kommet et ekstra medlem i trænerteamet, jeg også vil spørge lidt til, Thomas Helve. Og så har jeg i hvert fald en masse spørgsmål på bloggen omkring scouting og rekruttering. Inden vi kommer så langt, så vil jeg jo lige fremhæve vores sponsorer og partnere her i Stemmer for Ådalen, som er med til at gøre det muligt for os at lave de her podcasts her. Udover jer, der støtter os på tier.dk, jamen så er det tømmerfirmaet JM og Nordfyns Bank, som vi har med ombord i den her udsendelse her. Tømmerfirmaet, de kan jo ordne alt i hus og hjem og have. Så længe det har med træ at gøre, så tag fat i Daniel og Ole, der er link inde på vores hjemmeside. Nordfyns Bank, det har styr på økonomien, og der er masser af gode fordele ved at vælge dem som bank. Det er en lokal forankret bank, som det eneste i landet har de hovedsæde i Odense. De dyrker også den her fynske økonomi, ligesom vi gør i Stemmer for Ådalen. Og find det link inde på vores hjemmeside til Nordfyns Bank, så der er en kontaktformular, så de kan kontakte dig og se, at du kommer fra vores podcast her, så hænger det hele sammen. Tak til både tømmerfirmaet JM og Nordfyns Bank, og jer, der støtter os på tier.dk. Okay, Bjørn, det her, de her nye roller, det er jo en afledning af, at Ole Nielsen han stoppede i foråret. Faktisk kort tid efter, han havde forlænget sin aftale, så stoppede han jo for at komme til Helsingør, og der er så sket en masse siden der derovre, men I har jo så spillet den op, det sagde du allerede til os i seneste udgave, hvor du var med, at I ville lave en akademiscout og en chefscout. Hvorfor har det været vigtigt at få de her roller besat på den her måde her? Men det er så, man backar lite grann till vem Ole var och vilken kompetens han hade, så var ju han på något sätt organiskt uppfödd ur den fynska jorden. Och det är ganska svårt att finna en liknande kompetens, det vill säga en som har väldigt lokal kännedom men som också har ett nätverk för europeisk scouting, skulle jag säga. Där har Ole varit väldigt god. Och nu ser vi väl att utvecklingen av det hade nog skett oavsett Ole hade blivit här eller ej, så hade nog utvecklingen gått mot att akademin ska ha sin egen scout. Så är det. Men nu skedde det lite hurtigare utifrån att vi fick möjlighet att ändra i organisationen. Och så är det ju alltid, det är alltid. Det är alltid tråkigt när någon lämnar organisationen, men samtidigt så ger du en möjlighet. Så verkar det ju.
Och då har vi tittat på att liksom bygga ett hold, kan man säga, som ska arbeta med både rekrytering och avveckling och försäljning och allt sånt som handlar om spelare. Och då har vi tittat på vilka kompetenser vi har i egentligen samma måde att arbeta på så som när vi rekryterar spelare. Det vill säga att vi tittar på det hållet vi har och vilka kompetenser vi behöver komplettera med för att bli bättre. Och då är jag här och Steffen är här och Tony är här. Och då må vi komplettera oss tre med något som vi syns ger mening för att bli skarpare. Och då har vi sett mot en datadriven scouting, mot en objektiv scouting och någon som har stor insikt i skandinaviska marknaden, hur den verkar. Och då har vi landat i Adrian till slut. Vi har väl träffat 6 huvudkandidater varav som liksom arbetar i Skandinavien idag. Men Adrian är väl den som vi anser passar bäst in i det hold som vi bygger. Så att det har landat så. Han har väldigt många av de akademiska kunskaper och det utvecklingsfokuset av scoutingområdet som vi tränger. Jag tror att OB likt många andra klubbar har varit en klubb som arbetar väldigt mycket subjektivt, väldigt mycket med följelser och kontakter förstås. Men vi må också stötta upp den, backa upp den följelse och liksom subjektiva scoutingen med data som på något sätt antingen bekräftar det vi ser eller som ifrågasätter det vi ser. Så att det är på det målet vi har resonerat och sökt. Sen har vi en idé om hur vi ska organisera oss, vilka processer som den här liksom rekryteringsgruppen ska arbeta med och utifrån. Det är lite som jag säger, vi startar i holdet och sen så växer ringen och blir större och större. Den går från Fyn till Danmark till Skandinavien och så. Ja, det blir större och större. Så. Och så må vi sätta det i kontexten av vår strategi och se vilka KPI:er vi har som vi ska försöka uppfylla. Med antalet spelare från våra egen akademi. Dels i holdet men också i startuppställningen. Se hur många minuter har de. Det är ju en ting att ha dem i holdet. Men om de inte startar så fyller de liksom inte full funktion. Så att det är väl det. Och sen är det ju ganska många procent kvar av holdet att fylla upp. När man har gjort det man ska med akademin. Mm. Så att det är ju också ett sätt att ta ansvar för det, att bygga en organisation som också har ett nätverk som stöder våran strategi. Riktning. Så det är där vi har startat och det var så vi landade i Adrian. Och då kan man säga att om Adrian då har en väldigt akademisk hållning till scoutingen så är väl Anders kanske en mer praktisk scout och har också praktisk erfarenhet som spelare från OB men även internationellt, vilket är intressant ur ett akademiperspektiv. Vi tränger också en profil utifrån att det är den rollen som kanske har det första mötet med spelaren och föräldrarna. Det handlar ju väldigt mycket om föräldrar, det är ju så mycket agenter så tidigt. Och att då ha en sån fin representant för OB som Anders är, bara i sig själv som person, det ger ju ett värde såklart och det kan skapa någon en god relation som i sin tur leder till någonting i slutändan om spelaren är tillräckligt god. Så att det har liksom varit då
nästa tanke när vi har gjort klart hur vi vill ha den övergripande strukturen, och så får vi på något sätt lägga ett lager med mänskliga värdier i det där, eftersom vi också ska arbeta mot liksom yngre förmågor och icke-kunnagenter. Så det är ju en annan ting, och det är väl kanske, det landar väl mer på mig då som har relativt många års erfaring av agentnätverkande och liksom så. Så att ja, vi har lite sådär förskilliga kompetenser. Så det är fordi att när vi så kikar på det här, nu kommer vi tillbaka till det här rekryteringsudvalg, att där kan ni något forskjelligt, hvor Anders har den OB-historikken, og Adrian kommer med det her data, og du kalder det akademisk måde at scoute på, og du har det her agentnetværk og erfaring fra mange år i branchen. Det kommer vi lige tilbage til, og du kom ind på rigtig mange ting her i dit første svar, Bjørn, men det er jo kun interessant at lytte til. Jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt mere til det her med hvad der sådan skal kendetegne scouting og rekruttering. Altså, du nævnte det her med, at OB og andre klubber har nok været mest i retning af det, der hedder subjektiv scouting, altså hvor det har været øjnene, der ser, gut feeling og de her ting. Men som jeg hørte dig, så skal I være lidt mere på flere områder, stærke på flere områder end det. Eller ja, men jeg tror, at skal man blive fremgangsrik, så både på kort sigt, men även på lång sigt, så behöver man ha en tydlig bild av vad det är man söker. Och det är ju olika ting i det här. Det finns ju i ting som vi behöver söka för att ha mer säljbara spelare. Men spelaren kommer ju icke vara säljbar om han icke passar in i den spelstil som vi vill ha. Då har vi en spelstil som är definierad, och sen så har vi en kravprofil utifrån den spelstilen. Och den kravprofilen är ju egentligen det som scouterna ska bedöma om spelaren klarar av eller icke. Scouten ska icke bedöma om spelaren är bäst på banan eller icke i den kampen. Det är icke så viktigt för oss, utan vilka delar av spelstilen fyller han i sin karaktär. Det är det första vi ska se på. Och sen ska vi såklart se på vad har han för personlighet. Hur passar den in i den grupp som vi vill ha här nere. Och som är i ständig förändring. Så är det ju idag. Mellan ett och två fönster så skiftas det en mängd spelare, vilket betyder att det blir en ny grupp, en sammansättning. Och då må man hela tiden ha styr på och parera vilken typ av personligheter manglar gruppen nu för att ta nästa skritt. Så vi tittade ganska mycket på det i förra vinduet när vi tar in Martin Hansen och Björn Paulsen framförallt, som vi syns har ett naturligt ledarskap i sig som personer, vilket vi manglade som hold och som grupp. Och det tycker vi att vi har fått effekt av. Vi har stabiliserat våra prestationer, vilket vi mycket pekar på att det handlar om att vi också har stabiliserat det mentala klimatet i gruppen. Det är inte så mycket upp och ner, utan vi har en ganska stabil situation, vilket är någonting som vi har sökt. Mm, ja. Adrian von Heine, det var ju ett namn som jag tror noll fans i OB visste vem var inte för ett par dagar sedan. Kan du fortälla oss lite om altså hvilke kriterier han valgte ud fra, hvad er det han skal bidrage med her, og hvad er det han har bedrevet i Sirius, også en klub vi måske ikke kender så godt i Danmark? Nej, det kan man säga att Adrian har ju arbetat i två års tid då i högsta räcken i Sverige med Sirius mått mätt, så har man ju haft relativt stor omsättning på spelare. Man har sålt spelare för nivåer som man aldrig tidigare har gjort med liksom, ja, systematiskt skulle jag säga. Så att spelare som Adrian har scoutat har man tagit in, man har utvecklat dem och så har man sålt dem. Och det är det vi har tittat på. Hur skickliga har de varit på det? Och det handlar ju inte så mycket, då kan man säga okej, fast det är ju inte...
det är högsta liga, det är högsta räcken i Sverige. Danmark är högre rankat. Det är icke topplag. Nej, men vi tittar mer på arbetsuppgaven. Hur hanterar han den? Det vill säga, hur hanterar han att rekrytera spelare till ett hold och sen få utveckling på dem och sen sälja dem vidare? Det handlar ju om just det som jag var inne på tidigare, att har vi en tydlig spelstil definierad och en tydlig kravprofil, då kan vi rekrytera till den och då ökar sannolikheten väldigt kraftigt för att vi ska lyckas utveckla spelaren, och då blir den också intressant för andra klubbar. Så att det är framförallt den processen som vi har sett på. Och där har de varit väldigt duktiga på att samlina data med subjektiva uppfattningar. Så det har varit utgångspunkten. För jag tror ju att när du säger det här med en akademiserad måde att gripa tingene på och data, alltså, så kan han hurtigt få ett klistermärke som en computer, en computerman. Men har han også fodboldforståelse, han har sagt, og de her ting? Absolut. Han har spelat upp till U17 i IFK Göteborg, i deras akademi. Han har varit tränare på förskilliga nivåer. Har tränarutändelse. Så att han har, man kan säga att han är en scout i fotbollsskor, kan man säga. Vilket är, tror jag, bildligt liksom, någonting som är gott. Han är väldigt noga själv med, för att han uppfattas nog, tror jag, i alla fall i Sverige, som just den akademiska typen, vilket han är väldigt noga med när vi talar om metoder för scouting, att det är hela tiden så är det datan som understödjer den subjektiva bedömningen. För att datan kan ju ge dig x antal sprints, x antal i hastighet, x antal meter, men du vet inte i vilken riktning. Du vet, du kan se hur många passningar som var rätt och hur många var förkert, men du vet inte heller att den som var rätt, ja, hur rätt var den? Du kunde ha slagit den ännu mer rätt. Ja, precis. Det är bara till sidemannen hela tiden. Så att det finns ju en massa ting att bedöma subjektivt som icke-datan ger dig. Och den erfaringen syns ju att han är god till. Ja, för det är ju en... Det måske ligger flera år tillbaka, men i starten i alla fall med data, där var det ju det här, den här... Moneyball måde, hvor det blev fremstillet i filmen, at der sad 13 sure gamle mænd og sagde, det kan vi ikke bruge til noget, at det var blevet set som to modpoler, men hemmeligheden er vel at få det til at, det er helt, at spille sammen. Det er helt så. Det er hele hemmeligheden. Det bliver ingen Braunschweiger utan glasyr. Og det siger du på Brunsvigernes dag i dag. Det er godt, du er ved at være integreret, Bjørn. Det er stærkt. Vi er nødt til at spørge til hans alder, for det er jo noget, man vækker opsigt i fodboldens verden, når man kun er 25 år og får en lederstilling. Har du nogen betænkeligheder ved hans unge alder? Altså, hans netværk er jo måske lidt mindre, end det ville være. Ja, men som vi har resonerat så handlar det ju om ett hållarbete, och jag syns att med min ålder då och med min erfaring så kompletterar jag kanske honom där. Jag syns att han står för utvecklingen och drivet i det, och jag kanske mer för erfaringen och ifrågasättandet då. Jag får vara den sura gubben i hörnet, så får han vara den utvecklingsinriktade. Ja, okej. Godt nok. Hvad med Anders Møller Christensen i forhold til at blive akademiscout? Du har allerede nævnt et par ting, det her med, at det er jo det første møde med mange af de her spillere og deres forældre, ikke mindst. Men hvilke forudsætninger har han, udover at have spillet de her 200 kampe for OB? Ja, han har ju de förutsättningarna att han har levt ett liv med elitfotboll, och det handlar ju väldigt mycket om erfaring och se vilka karaktärer är det som tar sig igenom alla utfordringar som är där. För det är ju extremt många. Så är det ju. Så att det är väl framförallt det, skulle jag säga, det vill säga livserfaring i en elitfotbollsmiljö. Det är nog hans största tillgång här. Och sen så tror jag att vårt liksom arbete samman, våran struktur, tror jag kommer hjälpa honom. Det vill säga så här, vad är det vi ser efter,
Hur värderar vi det? Och när vi har värderat det, hur utvärderar vi det? Och sen så får vi se hela tiden på, okej, den här spelaren valde vi att ta in, den här valde vi att icke ta in. Vad skedde med dem? Hur såg utvecklingskurvorna ut? Så att man hela tiden tar lärdom av det man har, de beslutningar man har fattat. Så att jag syns att han har extremt goda förutsättningar för att tillföra vårat håll en massa ting. Hvor ungt, hvor, kan man sige, hvor ungt scouter I til akademiet? Altså, hvor langt går I ned når I alder her? Altså, det der er jo... Jeg ser... Varje gång jag ser en fotbollskamp så är det ju i grund och botten så att jag scoutar på ett eller annat måde. Och jag är på U8. Ja. Så att, ja, U8 då. Okay. Det är det jag kan svara för. Så att från U8 och uppåt. Sen hur organiserat och i liksom, så här, vilken rapportformat vi gör det. Det skulle jag mer koppla till liksom öns hold. Mm. Och det som är med stjärnor och striper och hela den organisationen som finns för det. Jag syns att det är ett supergott sätt att organisera det på och också ta in spelarna i en miljö som vi känner och som vi kan bestämma lite grann hur den ska se ut. För då kan vi också utfodra spelarna utifrån de egenskaper som vi söker efter. Mm. Så att det är ett gott måde att göra det på. Där kan jag hänvisa vår lyttare till en utsändelse vi lade i foråret med fokus på rekrytering på Øens hold och hvordan man liksom griber den här i klubben. Der er mange detaljer i det også. Hvad med geografisk i forhold til akademiskouting? Du vender jo tilbage til det her Fyn, Danmark, Norden, hele verden. Altså er det også, nu har vi jo set et par unge spillere komme til Danmark fra det afrikanske kontinent her i løbet af 2022. Er det også noget, vi skal vende os til, at akademiskouting handler også om mere end Fyn? Jeg tror, at akademiskouting, når det handler om afrikanske spelare, vi tar inte hit en afrikansk spelare om vi inte tror att han kan bli första hållspelare. Mm. Sen kan vi tro att han tränger ett eller två år på akademin. Men vi kan ju inte ta dem hit förrän de är 18. Mm. Det är några regler där, ja. Det är några regler där, så att även om vi scoutar dem när de är 11 så kan de fortfarande inte skriva avtal här förrän de är 18 och flytta hit. Så att det, ja. Men vi ser ju... FC København, der selvfølgelig også har en anden økonomi, de har jo for eksempel Rooney Bagaji kommet ind, man siger i hvert fald, han er 16 år, og islandske spillere og så videre. Hvad med OB her? Altså, bliver verden også større for jer i forhold til det? Jeg tror så her, de spillerne, man rekrutterer og tager sig an, skal man have en organisation for at tage hand om. Og der er vi nok ikke rigtigt end, det skulle jeg nog sige. Vi kanske kommer in på det med helvexen, men just att ha en organisation som säkerställer hela tiden att de grundläggande förutsättningarna finns för spelaren att performa. Så att vi ska ha så där 5-6 utländska spelare i varje ålderskull, det har vi inte organisation för idag. Så att vi kommer att ha väldigt stort fokus på det lokala spåret. Fyn och Danmark, för vi ser ju också spelare komma till från sjællandska och jyske klubber har vi ju sett. Nu nämnde du det tidigare och I nämnde det också i jeres pressemeddelelse det här med att I också hvis at I kommer till att scouta efter rollebeskrivelser och så vidare och Tony Hermansen är ju berömd för att säga det här med att man ska kunna känna en OB-spelare även om han har bare mave. Ett hold fyllt med spelare utan tröjor på kan man kunna se det är ett OB-hold. Mm. Hvad skal kendetegne en OB-spiller? Ja, det der er jo interessant. Vi har tittat, vi sitter nu og ser på de beskrivelser som finns. Och det jag vill göra utifrån de beskrivelserna, för väldigt mycket i de beskrivelserna är ju ganska allmänna egenskaper, det vill säga... Ja, de står här bak oss faktiskt. Det här, ja, det är måske ikke den, men det är det här, vi är OB med viljestärk och... robust och det är klart, spör du vilken, energisk. Ja, spör du vilken klubb som helst om de vill fjärna de där värdierna så kommer de säga nej, det vill vi inte. Det är inte någon där inte vill vara energisk och robust. Det är väldigt, jag har svårt att se vilken klubb det skulle vara. Så att, så är det ju. Så att, vad vi försöker göra nu det är att verkligen definiera ting i spelet som vi vill
ha ett uttryck för. Och det är ett arbete som pågår. Och sen är det alltid lite sådär att jag syns kanske också att det ska nog få vara lite hemligt. Ja. För att om jag sitter här och berättar precis om varje detalj, ja, jag vet inte liksom riktigt vem som vinner någonting på det. Det centrala är att vi rekryterar till rätt idé, utvecklar, vinner kamper i OB och säljer vidare. Det är på något sätt det som är överordnat. Sen om vi exakt berättar alla detaljer i det arbetet, det har jag inte bestämt för. Nej, det är också helt fair. Men det som ju OB för din tid också har blivit kritiserad för andra, det är att vi inte vet vad OB vill, eller vi vet inte vad OB står för. Ajax har man en tydlig idé om, hvad er Ajax? Man har en tydlig idé om, Barcelona havde man i hvert fald engang. Også i Danmark har vi haft en tydelig idé om Ståle Solbakkens FC København. Vi havde en tydelig idé om Kasper Hjulmands FC Nordsjælland. Vi har i lang tid savnet en tydelig idé om, hvad OB skal stå for. Mm. Og det er jo derfor, jeg spørger til det her, hvad er en OB-spiller, og hvad skal OB stå for? Ja, og det kommer ju vara, eftersom det är 11 man på holdet, så kommer det ju vara olika ting som spelarna ska bringa. Ja. Det är ju så. Så det är ju svårt också att prata om en rollmodell, utan det blir någon slags best practice på varje position. Ja. Så. Och idag så spelar vi ett 4-2-3-1. Så på många måden. Det är ju liksom organisationsformen. Så. Sen kan det vara ganska mycket 4-4-2. Tycker jag, när vi spelar försvarsspel framförallt framifrån, så när de har bollen i backlinjen, så tycker jag att vi spelar ganska mycket så. Så att det är väl någon slags grund till det vi har. Och sen tycker jag att vi börjar bli ganska goa på lågt försvarsspel. Vi börjar bli lite tätare så. Och är du tät där, då kanske du blir mer av ett omställningshåll. Mm. Och det tror jag kanske det finns ganska gott utrymme för i Danmark. Mm. Många hold här som är possession inriktade, som vill ha bollen. Många Silkeborg vill slå 10 000 passningar varje halvlek. Och så här, ja, det kan man ju vilja göra. I slutändan så handlar ju resultat om effektivitet av din idé. Så att det där är ju, ja, det är en spännande diskussion. Det vi gör nu som sagt är att vi försöker bryta ner rollbeskrivelserna i ting som icke är allmänna för fotboll. Ja. Vi försöker göra dem specifika för positionen och för OB. Ja. Så det är så långt. Och det väntar jag lige med att skriva på jeres hemsida. Ja, det, står. Det är korrekt. Okay. Jeg tror, nu skal det her jo primært handle om fremtidens OB, men jeg tror, du sagde sidst, vi var sammen her, at jeres scouting skulle være lidt mere moderne. Har den været umoderne, OB? Nej, den har säkert varit i takt med sin tid. Men lite som vi startade här, att vi på något sätt påbörjar framtiden nu. Mm. Och det kanske vi kanske inte har varit först in i framtiden, då, om vi säger så. Ja, okej. Okay. Ole Nielsen, han hade ju det här nätverk av många scouts runt om, både på Fyn och runt om i världen. Är de här samarbetet upphört? Nej, det ser jag inte alls. Utan det är människor som jag tror och hoppas är knutna till OB och inte till Ole. Ja. Sen kan det finnas några som är knutna till Ole, och det må vara så. Men det är ju en av uppgifterna som våra scouter kommer att få, att kontakta dem som tidigare har arbetat med oss. Och vi har en maillist samlad på de som har lämnat rapporter tidigare. Och så får vi tala med dem och värdera dem utifrån vad vi tror att de kan bringa till klubben. Så att absolut, så tror jag att vi kommer att arbeta på ett liknande mål framöver. Okej. Okay. Och det är ju igen den här, det är väl dem där står för den subjektiva scouting, tänker jag. Alltså, hvis I har någon ögne ute i marken. I skriver på jeres hemsida det här med att I nu ska organisera ett rekryteringsudvalg, och det är ju som med dig och Tony Hermansen, Stefan Nielsen, Adrian von Heine och Anders Møller Christensen. Och så skriver I att udvalget ska arbeta med att omsätta subjektiv och objektiv scouting till beslutningsgrundlag för rekrytering, kontraktförlängelse, salg, udlån av spelare utifrån klubbens spelstil. Det var också det du var inne på i starten av vårt program här.
Hvordan, altså, hvad betyder det her med et rekrutteringsudvalg? Er det noget, der skal erstatte det, der før har været et sportsligt udvalg i OB? Eller nej. Hvad skal vi... Nej, det syns ikke. Utan det som rekryteringsutvalget ska göra, det är att ta fram ett grundlag för beslutning. Mm. Sen blir det ju i slutändan upp till mig att fatta en beslutning om att samtala med Nils om vilka spelare vi ska ha in och ut och leje och allt vad det kan vara. Så att det handlar mer om att fördypa grundlaget, syns jag. Vi har också ett arbete att göra med de spelare som vi har scoutat och som vi också lämnar över till tränarteamet. Oavsett nivå, oavsett vi kommer till en PU13-tränare eller till det första hållet, så ska det finnas en tydlig dokumentation och en tydlig överlämning till den tränaren som tar emot spelarna. Vad är det här för spelare som jag får? Vad kan han i förhållande till spelstilen? Vad behöver han arbeta på i förhållande till spelstilen? Vad kan han för språk? Hur ser hans familjesituation ut? Vad kommer han in med här? Så I kommer faktiskt med en rapport till tränaren om den här spelaren kommer till OB. Det här kan han. Förhoppningsvis både en skriftlig rapport men också en med rörliga bilder så att vi kan påvisa att det här är spelaren god till, det här behöver han utveckla. Nu är jobbet deras. Så det är en sån processfråga som jag syns, där behöver vi bli väldigt mycket vassare. Idag så har det mer handlat om att få in spelaren och så ner med han till tränaren och så hej, det är du. Och Andreas är ju också sådana, han är ju inte så involverad i själva rekryteringen, vilket betyder att då blir den processen ännu viktigare. För det är klart att om han är med från början i processen, ja, men då kanske han är bättre uppdaterad. Men idag är han inte det. Det kan ju vara en spelare som han för första gången hör namnet på när han kommer in i Superliga-huset. I stort sett. Ja, det är nu överdriver jag. Men för att sätta det på spetsen. Och då är det ju superviktigt att han vet, det här kan spelaren, det här kan inte spelaren. Han är scoutad utifrån att göra ett arbete i en startuppställning imorgon eller om 2 år. Eller vad är det här för någonting? Så. Og nu ved jeg, at du jo hylder role acceptance i en organisation, men er det ikke et problem, at træneren slipper alt i sine hænder og siger, jeg ved ikke noget om, eller jeg blander mig overhovedet ikke i, hvem der kommer ind? Han kan jo risikere at synes, han er dårlig, ham I har hentet, eller jeg slet ikke vil bruge ham. Det har jag varit med om många exempel på att tränaren gör i alla fall sen. När de har pekat på spelarna och säger det är han ska vi ha. Och sen efter 2 månader så brukar de honom mycket i alla fall. Så att det syns jag inte är några garantier för det. Jag syns att nu har vi det här arbetssättet. Vi har den rollacceptansen. Det ställer större och högre krav på övriga organisationen. Men det ställer ju också större och högre krav på Andreas att leverera inom sitt område. Så att för mig är det bara tydlighet, det är ingenting annat. Mm. Men kunne man forestille sig, nu ved vi ikke om Andreas Alm skal være her i 10 år, at der så kommer en ny træner ind, som rigtig gerne vil påvirke de her ting. Skal han så sidde med i et rekrutteringsudvalg? Det får vi fatta en beslutning om då. Jeg synes ikke, at det er så god idé. For jeg synes ikke, at træneren er den, som skal stå for den långsiktiga bedömningen om hvad som er godt for klubben eller ikke. Man brukar tala om att man inte ska ge alla nycklar till klubbhuset till tränaren. Och det finns nog någon sanning i det. Og Andreas Alm har jo selv taget nogle diskussioner med mediefolk om det her. Men vi forstår det åbenbart ikke helt, for det virker usædvanligt. Er det ikke usædvanligt, at en træner blander sig så meget ud om, som Andreas Alm gør? Jo, det er usædvanligt. Min fördom siger, at de fleste trænere gerne vil vara den bästa scouten, den bästa mentaltränaren, den bästa fystränaren, den bästa taktiken. Det säger ju sig själv. Det kan man ju inte vara. Problemet blir lite grann också att alla de här diskussionerna tas gärna i en tv-sändning där expertkommentatorerna är före detta tränare. Vilket betyder att deras expertis någonstans är ju idag att bedöma spelare och spelet. Och då syns de att det är ju överförbart på den rollen som han har. Han har ett annorledes sätt, syns jag, att arbeta. Jag tycker det verkar alldeles utmärkt. Okej. Hvis vi så forestiller os, at I skal sidde og forberede et transfervindue, og det skal I jo, eller en forlængelse, eller altså I kigger på truppen, det kommer til at foregå blandt jer 5 i det her rekrutteringsudvalg.
man kan forestille sig, I gennemgår måske hver spiller, eller I gennemgår hver position, hvad mangler I, hvad skal der ske? Så kommer I alle fem med nogle input, og så træffer du en beslutning om, hvad der skal gøres, eller træffer du en beslutning om, at nu spørger vi Niels Thorborg, hvordan er den proces? Ja, men processen ska vara sån att vi arbetar igenom det i rekryteringsrådet. Så är det. Sen kan det vara en, tror jag, på en U13-spelare, så tror jag snarare att det är en information än att vi värderar det. Vi kommer att stola på Anders värdering. Så det är inte det. Men jag syns att det kommer att vara förskilja lager av i processen, beroende på vad det är för typ av beslutning som ska ske. Ja, och så kan jag föreställa mig att Adrian vill komma med spelaranbefaling. Du kan själv ha sett någon av de agenter där kan ha föreslagit spelare till dig. Där kan dyka upp något av deras datascouting. Det är väl på den måde det föregår. Och så sammanlinar i tingene. Det är precis så det föregår. Mm. Sen så är det ju så med data kan man ju också finna ting som man inte visste fanns. Om vi söker en spelare med en maxhastighet på över 30 km i timmen. Ja, då kan man ju söka på det. Så får man fram de som är där. Så, oj, wow, okej. I det här landet, i Finland, så finns de här tre spelarna och de har de här positionerna. Så kan man ju också arbeta. Så det finns ju en mängd olika måden att liksom angripa spörsmålen på. Och du nämnde själv lige Niels Thorborg tidigare. Alltså, hvordan ska I arbeta i förhåll till bestyrelsesformen eller det sportsliga udvalget, som det jo så stadigvæk existerer, kan jeg forstå. Men som jo i sidste ende er ham som formand og som ejer. Skal du spørge om lov til at købe en spiller? Ja, så gør vi. Så arbejder vi. Niels er med i, liksom, i slutfasen av processen og värderar ekonomin i förhållande till min beskrivelse av hur vi ska nyttja spelare. Okej. Okay. Og er det en beslutning fra gang til gang, eller har du et budget, som du kan råde selv over? Hittills har det varit från gång till gång. Okay. Ja. Jag har inga problem med det, att det är så. Jag syns att samarbetet verkar superfint, så att det gick, vi har liksom inga problem i det. Sen så är det klart att ska vi bli kanske ännu mer långsiktiga och så skulle man kanske önska att vi kunde arbeta både en och två och kanske tre fönster, vinduer framrättet för att liksom se okej, det här är ungefär det som kommer att ske. Sen är det alltid svårt med att budgetera för intäkter via spelarsälj. Det är kun en skada bort, så är man väck från budget och så må hela idén då förändras. Så det där är lite vanskligt. Men jag tror att vi kommer att finna en form som kanske moské blir mer långsiktig även i planeringen av liksom spelartrupperna än så vi har arbetat hittills. Men vad stor inflytelse har han på det enkelte eller på truppsammansättningen Niels Thorborg? Alltså, vi mötte honom ju här nere på transfer deadline day, men är han med till att vurdera om det ska vara den ena eller den andra? Nej, det gör han inte. Det är han inte. Nej, alltså han gör det inte. Jag syns han är meget professionell. Okay. Alltså meget professionell. På det modet att han liksom, ja, han värderar egentligen den ekonomiska beskrivelsen av affären, vilket är hans roll i holdet. Jag har inte varit med om hittills att han har gjort på något annorledes sätt, så att jag syns att han är mycket professionell. Och det är alltid utifrån inställning från jer de beslutningar som blir taget. Okej. De sidste par ting, jeg vil have at spørge til, det er jo det her, måske på et generelt plan til at starte med. Der har været rigtig mange ændringer i organisationen, siden du kom til klubben, og det er ikke ret meget af det, der har været planlagt, tror jeg, i forhold til, at der er kommet nye assistenttrænere, to styks, og der er kommet en ny fysisk træner, og nu skal der også en ny scouting-apparat. Du er selv ny fodbolddirektør. Steffen Nielsen har fået en ny rolle. Altså, hvad tænker du om, var det meningen? Jag husker att jag sa, tror jag, att vi man kanske får tillvänja sig lite grann och icke vara så sentimental. Var en av mina första, och det kanske är en spegling av det.
någonstans. Att vi fattar de beslutningarna som vi är nöd till. Ibland så är de, kommer de för att vi är nöd till det av ett skäl och sen ibland av något annat skäl. Och, men vi gick bang för att fatta beslutningen för OBs bästa. Hela tiden så. Det vi kan göra bättre, det ska vi göra bättre. Sen har inte allting liksom impact på resultatet till weekend. Nej. Och det är ju alltid så att de förväntningarna ibland kanske inte är helt realistiska. Att säga, åh gott, nu har vi en ny övergripande sportslig organisation. Nu slår vi Viborg. Ja, okej, okay. Jo, det hade ju varit fint om det är så. Men det är väl kanske snarare så att över tid så slår vi Viborg på alla plan med det. För det genererar i att vi gör det vi har bestämt, att vi får de spelare vi vill ha, att vi har den tränare vi vill ha, att vi har den spelidén vi vill ha, och så har vi liksom gjort tingen grundligt. Och per nu, som jag ser det, så har i alla fall jag precis den personalen och de människor som jag anser är bäst för OB. Och jag syns vi har liksom rammat en balans mellan det som är nytt men det som också bär OB-blod. Ja, för ett stort buzzword i fotboll är ju kontinuitet, och man förklarar tit succéer med att Alex Ferguson var i Manchester United i 20 år, de här ting. Så du är inte bekymrad över att de mangler kontinuitet nu? Jag syns att de som har lämnat för att de antingen, för att vi har beslutat det eller för att de själv vill det. Mm. Och då är man inte del av en kontinuitet. Mm. Då kan man inte, arbeta för OB om man inte vill vara här. Mm. Det är väldigt enkelt. Vi har en fystränare eller en scoutchef eller så som vill lämna. Och då, okej, då är det så. Då är det fint och då ersätter vi dem. Och sen kan det vara så att vi har en assistenttränare som vi kanske inte syns passar in i det målet vi vill arbeta på. Ja, då må vi skifta hand till någon som vi syns är god. Så att, idag när vi tar liksom någon slags helikopterbild över Ådalen så syns jag att både på akademi och på Superliga så är vi den personal vi vill ha här. Och som jag tror kommer att göra ett riktigt gott jobb för OB över tid. Och du har ansatt riktigt många av dem, de här, de näraste i alla fall. Så det är ju också, det är ju ditt ansvar, men hur mycket bestämmer du? Alltså är det Björn Westroms OB nu? Ja, på det målet att det är de som jag har anställt, ja. Mm. Så är det absolut. Sen vill inte jag att det ska vara liksom min klubb. Jag tror inte heller Nils som ägare ser det som kund sin klubb. Jag tror att han ser att delaktighet är en väldigt fin drivkraft och att man blir man involverad så blir man också mer känslosam i tingen och så. Det vill vi ju ha, en organisation som arbetar med känslorna för klubben. Och det syns ju att vi har. Jag syns att oavsett bakgrund var man kommer ifrån så gör man det här med väldigt mycket hjärta för OB. Och grunden till att jag också spör det till dig, för det är ju många ögon där vilar på dig eftersom du blev fotbollsdirektör, och jag tror att det är många fans där liksom knyter ett hopp till att nu kommer där en ny fotbollsdirektör där skulle ändra det. Och vi har också bemärkt i att du jo har satt ditt præg på många ting. En ting är att du har ju ansatt några nya folk, och vi har också kunnat se en förändring i OB's transfervinduer, syns vi, efter du har kommit. Och så grunden till att kika på min computer här, det var ju att jag också har häftat mig vid det bildet här ute från stadion, hvor det är under en kamp, hvor du också är mycket tätt på tränarteamet. Så har det också varit viktigt för dig att komma så tätt in på de olika beslutningsrum i OB och sätta ditt præg på det? Ja, jag är ju i grund och botten nyfiken av vilka mekanismer som leder till vilka beslutningar. Och om jag inte är med och lyssnar så vet jag inte. Det var därför jag satt tätt på banan första kampen mot Midtjylland förra säsongen. Så satt jag precis vid inskiftningsboxen nere på för att få spelarnas perspektiv. För att förstå vad går de igenom? Hur känns det att spela kamp på den här banan? Så det är ett sätt för mig att sätta mig in i tingen. Sen vad jag ska göra varje dag eller varje gång,
Det är inte säkert att det är så. Nu har vi haft en period där det syns att vi har fått en uppstramning lite grann av våran defensiv. Vi har fått en stabilitet, och det är ju i den perioden, för det är ju någonting som vi har sökt. Vi sökte det i vinduet, vi söker det med spelstilen, vi liksom vill ha ett annorledes resultat än det vi tidigare har haft. Vi vill ha en stabilare bas att stå på. Och då i det så är jag också intresserad av hur tränarna arbetar med de detaljerna i match. Så, och därför har jag varit ganska tätt på det. Sen stolar jag på dem. Det är inte det det handlar om, utan det handlar mer om information. Sen är det relativt ofta så att jag har ett helikopterperspektiv på kampen. Jag står ofta ganska högt upp. Ja, och det gör jag för att jag vill ha det. Och det är också för att kunna komplettera tränarna med avstånd mellan lagdelar eller sidoförflyttningar eller vad vi nu kan tala om för någonting. Så kan jag i alla fall suppliera dem och säga okej, så här ser det ut här uppifrån. Så här uppfattar man det här uppifrån. Sen gör de vad de vill med den informationen. Mm. Okay. Men er det, kan man tolke det sådan, at du, altså, at du har i den her periode, hvor holdet skulle, de lukkede mange mål ind, tabte mange point, at du var inde og snakke med Andreas Hall om, at der skal justeres noget her? Altså var du inde og ikke diktere, men i hvert fald påvirke, at man skulle stramme op? Man kan vel sige, at en del af evalueringen af förra säsongen var att vi lockade in för mycket mål. Och sen är ju Andreas Alm en smart person, så att han inser att då behöver vi nog göra någonting åt det här. Jag behöver inte. Om evalueringen säger det, då är det ju det vi ska arbeta med. Ja. Så att det är inte svårare än så. Okay. Jag vill gärna till allra sist här lige runde det. En annan nyhet är ju så kom sista uge omkring Thomas Helve, der er kommet till som resursetræner. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det betyder endnu. Hvad er det, han skal bidrage med? I dag, per nu, så översätter han tolkar från engelska till italienska. Ja, till det är hans primära. Det är hans primära arbetsuppgave. Sen har vi satt titeln resurstränare för att vi syns att han har en kompetens som kan växa. Han har mer kompetens än att vara tolk. Ja. Det har han. Men idag så har vi inte styr på exakt hur vi ska bruka den. Och då har vi sagt att ja, men då är du en resurstränare, och per nu så är det det vi arbetar med. Sen arbetar han med Franco, men han arbetar ju också med de spelare som är runt Franco. Det vill säga, hur ska de kunna styra han i kamp? Så att det finns lager även där i den processen för hur vi ska flytta Francos utveckling framåt. Men det er også er det ikke også usædvanligt, at man ansætter en person som individuel træner, og så er det kun én spiller, han er individuel træner for? Jo, men så er det jo. Men samtidigt så synes vi, at Franco er i dag, per nu, en startspelare. Vi synes, at han har outnyttjad potential, framförallt offensivt. Vi syns han gör ett väldigt gott defensivt arbete. Det är ofta stopp på honom och så. Men vi manglar mer fart. Vi manglar mer kreativitet. Och hur ska vi få ut den? Vad kan hans medspelare göra för honom för att vi ska få ut den? Vad ska han göra för sina medspelare? Den typen. Och det är i slutändan kampavgörande. Och tar vi inte den sortens arbetsuppgave på allvar, för att begränsningen ska vara att ja, men då ska alla ha en individuell tränare. Men då gör vi inte vårt jobb som är bäst för OB. Mm. Det är sånt. Och sen så är det inte alla som tränger en individuell tolk. De flesta, majoriteten, den stora majoriteten i hållet talar engelsk. Yeah. Och det gör, det är coachingspråket i engelsk. För vi har ju talat lite om i vårt program, vad tänker Jakob Breum och Charlie Nuuk och några av dem som spelar samma position, og som måske også var har udnyttet potentiale, at nu får en af deres holdkammerater ekstra puff i ryggen for ja, men det at opnå det. De har jo redan det. Det er han, som har manglet. Ja. De har jo haft Søren Krog, Frank, Andreas. Ja. De har jo flere trænere
än vad han har haft. Arvid, transitionstränaren också. Exakt. De har haft fler tränare än vad han har haft. Så ja. det är ju en ja, det är klart att man kan se det på det modet, men ja. Men alltså Thomas Helve här nu är det som tolk för Franco Tonke, men där är ett potentiale, ser jag också själv, i att han kan få ytterligare uppgifter. Absolut. Han är ju en mycket kompetent och behaglig person som jag syns verkar supergott i tränarrummet. Med erfarenhet både som spelare och som tränare som vi har bruk för. Så att, att vi inte ska nyttja hans kompetens, då gör vi inte heller vårt arbete. Nej. Allra sista spörsmål, du var inne på det, att nu kan man ju hoppas som OB'er att allt det här det gör att I vinner över Viborg på söndag. Men det är inte nödvändigtvis därför att I vinner över Viborg på söndag. Hvornår och hur hurtigt vill vi kunna se en effekt och några resultat av de här ändringar här som I har företagit I löpet av 2022? Jag syns att vi har sett en effekt av det. Man kan säga att ja, vi hade väl 14 poäng efter nu. Efter 15 poäng efter 12 kamper, 14 efter 11. Exakt, vilket då var samma som förra säsongen. Ja. Men om man tittar på hur starten såg ut och hur fortsättningen har sett ut, om vi delar upp dem i alla fall i två delar, så syns jag att vi har en effekt som pågår. Det är en pågående effekt. Sen kommer vi nog, även om jag inte önskar det, men vi kommer nog tappa någon fotbollskamp till i år. Så kan det bli. Även, det är en risiko för det. Det finns det, alltid när man spelar kamp. Ja. Men jag syns ändå att vi har en riktning som är den vi önskar. Och då, om vi har satt ut rätt riktning, så ska det också ge resultat över tid. Okej. Björn Westrom, tack för att jag måtte ställa några fler spörsmål om det här. Och jag är stadigvæk ved med att ta det här scouting och rekrytering upp, för det är så spännande. Men det är också svårt att förstå, alltså att tala om, syns jag. Kan du följa mig? Alltså det är nemmere att ha något foran sig, och måske vi ska göra det till januar och ta en spelare och se, hvordan kom han egentligen till OB? Absolut. Ja. Det är ett intressant uppslag. Det lyder gott. Ja. Tack för idag. Tack själv. Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med tømmerfirmaet JM og Nordfyns Bank. Jeg har sgu ikke det.